från början. Man är redo. Fight redo. Fuck up. Fight redo. Fight. Kom igen Oliver, helvete! Bra Marcus, lugnt och fin. Du bestämmer Marcus, kom igen. Yes. Här pressar vi. Gå fram. Mycket fint jobbat Marcus. Gå in bestäm. Tajt hela tiden. Vänta inte på honom, Marcus. Sätter vi press. Sätter vi press på fruren. Jobba tydlig då. Men nu ska vi hålla oss, Oliver. Måste gömma hakan när du slår. Går vi in bestämt. Jobbar vi fram. Ja, jag är med Marcus. Fortsätt då. Kom igen. Halva raden Oliver. Jobba sidled Marcus, sätt press. Jobba fram, jobba fram. Kom igen, går vi mot buren, går vi mot buren, kom igen. Backa inte den. Jobba in, jobba in. Ut med rumpan Marcus, ut med rumpan, upp mot väggen. Upp mot väggen Marcus. Kom upp med rumpan. Där, jobba upp mot väggen. Sköt höften där från Oliver. Rätt sekunder kvar Marcus, jobbar vi upp. Runt på andra sidan. Yes, ställer vi oss upp. Skjuta ut rumpa. Kom upp på knäna Marcus, kom upp på knäna. Kom igen Marcus. Det är 12 sekunder kvar.